Oh, fy fan vad varmt. Jag är ute och går här i Kuala Lumpur. Jag har varit runt hela stan, ner från Chinatown Merdeka. Showkids, gamla red light distriktet som jag faktiskt inte har varit i förut. Det är helt otroligt alla gånger som jag har varit här uppe. Och Krang Bahru sitter jag i nu, det är en stadsdel. Bakom mig, genom inte riktigt här, så finns Petronas Towers. Och det är väl lite på väg. Jag har ju varit här några gånger, men jag tar den svängen också. Måste köpa bussbiljett till imorgon också. Och jag sitter och tar en Mirinda. Det är varmt som satan här. Genomsvett är jag. Också där ser det ut.